När vi söker årets IT-tjej så söker vi någon som är modig, engagerad och driven och som på så sätt ska kunna motivera och inspirera andra tjejer att söka sig till IT-branschen. Det är ju en mansdominerad bransch, IT-branschen, och därför känns det viktigt för oss på Microsoft att jobba med de här frågorna. Och det är viktigt också att jobba långsiktigt. Och därför har vi förutom årets IT-tjej flera andra initiativ. Jag tror det blir en väldigt spännande tid för årets IT-tjej, för det är dels en väldigt stark plattform att knyta nya kontakter från. Det kommer bli möjligt att gå på massor med mässor, konferenser, seminarier. Så att vår förhoppning är att det ska bli startskottet för en lovande karriär i IT-branschen.